Hej och välkommen till en ny video på min kanal. Idag ska vi prata om den här lilla häftiga kameran. Innan vi börjar videon vill jag bara säga att jag har en annonslänk här i beskrivningen till den här kameran. Så det är ju så att om du skulle köpa någonting på den länken, då får jag en liten procent av pengarna, men det blir samma pris för dig. Ett del av mitt jobb, förutom att jag jobbar som fotograf, är ju faktiskt att jag gör videos här på YouTube. Och jag brukar känna att jag har gjort en riktigt bra video när jag har fått med både vanliga filmklipp, men även drönare och även använt mig av GoPro. Drönaren har jag ju inte med i alla klipp, men GoPro använder jag faktiskt riktigt mycket. Jag har med den när jag inte kan filma med en större kamera, till exempel när jag sitter i bilen. Och självklart har jag använt den mycket när jag har gjort saker där jag behöver en vattentät kamera. Men också när jag vill ta lite speciella kameravinklar som kanske inte riktigt går att få annars. Jag har haft den här kameran ett tag och jag ville prata om den för att jag hade en GoPro Hero 6 tidigare. Och det här är ju faktiskt en väldigt stor uppgradering. Och den har verkligen funktioner som jag har varit väldigt glad över som jag vill prata om mer. Och det här är ju den perfekta tiden att använda en actionkamera. För jag vet att många fotar ju mycket på stranden, när man är och badar, när man gör roliga utflykter på sin semester, när man kanske inte vill ha med en stor klumpig kamera utan bara vill fånga lite härliga familjegrejer eller sportiga äventyr. Den stora uppgraderingen för mig som hade en liten äldre GoPro är ju att den här kameran generellt fotar och filmar med mycket klarare och finare färger. Det märks verkligen att det har hänt någonting med bilderna, för jag tycker att mina gamla ser liksom lite så här allmänt gryniga och tråkiga ut i färgerna, och den här har helt enkelt en bättre sensor, upplever jag. Oh, nu har jag hunnit bli varm. Den filmar också i 4K i 60 frames per second, och vill man ha 120 frames per second så kan man faktiskt filma i 2,7K. Och jag tycker det är superbra, för då kan man göra häftig slow motion när man filmar. Man kan ställa in brännvidden på linsen här, och då kan man välja mellan att ha linear som det heter, som är ungefär 19-40 mm motsvarar det. Man kan använda sig av wide som är 16-34 mm, och man kan också använda sig av super view som är 16 mm. Den har också ett läge som är narrow som är 27, men den har jag aldrig använt. Om man tittar på de olika så har ju det som är linjärt, eller vad man ska säga på svenska, det är ju lite mer rakare och ser ut som en liten vanlig kamera. Och ju vidare man går, desto mer fisheye ser det ju ut, och kanske också lite mer actionkamera åt GoPro-hållet. Så man kan välja om man vill ha med det här supervida och verkligen få med allt, men då också få en viss böjning på horisonten. Eller så kan man ju välja att ha det lite mer rakare och få det lite mer cinematiskt. En sak som jag verkligen gillar med den här jämfört med tidigare modell är att den har en skärm på framsidan också. Så då kan man se sig själv när man filmar eller tar kort, och det är ju verkligen hjälpsamt. För annars med en sån här liten kamera så kan det ju vara ganska svårt att se hur det blir på filmen. Och det som är kul med den här GoPro är att den har också väldigt bra stabilisering. Det är ju perfekt när man filmar, om man är till exempel i vågigt vatten, då det redan kan vara ganska svårt att få snygga klipp. Eller om man skulle ha med den på sportiga event eller när man åker skidor eller vad som helst. Så det är också en stor uppgradering, tycker jag. Kameran tar också bra bilder, och det är ju verkligen kul för när man vill fota och kanske är på lite speciella ställen. En annan grej som jag verkligen gillar är ju att GoPro har ju en egen app, så om man vill kan man föra över bilderna och videos direkt till telefonen. Så du behöver inte ladda över dem till datorn först om du vill det, utan man kan snabbt få över någonting om man vill lägga upp det på Instagram. Något jag har märkt som är några nackdelar är ju att den är lite större än mina tidigare GoPros. Så först tänkte jag att många av mina accessoarer inte funkar. Till exempel så har jag ett sånt där floaty grip som gör att kameran inte sjunker när man badar. Och den har som en ram runt här. Men jag märkte att man kunde ta av det. Och den här GoPron har ju det här skruvfästet som alla GoPros har. Så även om den är lite större och vissa accessoarer kanske inte funkar, så kunde man ändå använda många, men inte med den här skyddsramen runt.
Något annat som jag tycker är lite negativt, men det tycker jag egentligen med alla GoPros, är att det är ju lite fippligt att manövrera. Det är ju inte supersmidigt med de här menyerna. Även om de är touch kan det vara lite svårt att få fram knapparna, speciellt om man är lite stressad eller vill fånga något ögonblick. Kameran har också ett snabbstartsläge, och så om du vill filma någonting eller fota någonting, då kan du ha ställt in det här innan och bara trycka på record. Kommer den att fota eller filma det du vill ha. Men även med det läget så är det lite segt att starta igång den. Och även när du ska stänga av kameran. Sen så, ljudet är ju egentligen inte toppen. Sen är det ju det här med GoPro-ljud. Om man inte har en extern mikrofon så blir det ju ganska burkigt. Så här låter det när jag filmar med min GoPro. Och det låter lite grann i vinden. Och det är lite båtar bakom med motorer som surrar och sånt och vågor som skvalpar. Och så här låter det när jag filmar med min Canon EOS R med en extern mikrofon och en vindskydd på den, en sån här muff. Så det blir ju ganska stor skillnad i ljudet, men man kan också köpa små externa mikrofoner till GoPro. Jag har gjort det en gång, men det har aldrig blivit att jag använt den, för då är kameran inte vattentät, och det är ju det man vill ha. Sen till sist så vill jag ändå säga att det här är ju faktiskt en GoPro, och det ska man vara medveten om. Det är lite samma som när man filmar eller fotar med en iPhone, att det kanske inte ersätter en systemkamera helt. Man får ta det lite för vad det är. Men för att vara en GoPro så är jag verkligen superimponerad av den här lilla kameran. Och jag kommer fortsätta använda den både när jag gör lite mer vattenaktiviteter och vill filma, eller när jag behöver en pytteliten kamera till mina videos, oavsett om det är i studion eller i bilen eller vart jag nu använder den. Så om du letar efter en pytteliten kamera att ta bra bilder och bra videos att filma, oavsett om det är familjebilder eller sportiga äventyr i sommar, då kan jag verkligen rekommendera den. Det var allt för den här gången. Tumma jättegärna upp videon om ni tyckte om den och vill se mer såna här videos. Ha det superfint, så ses vi i nästa video. Hejdå!